Har du hört talas om ChatGPT? Kanske har du till och med använt det här verktyget. Det här är en smart chatbot som kommer få ett stort inflytande i vårt arbetsliv inom så gott som alla yrkesgrupper. Men att arbeta med en sån här chatbot kräver en ny typ av kompetens. Den kräver en ny kompetens av dig. Jag heter Peter Siljerud och har jobbat med artificiell intelligens de senaste 10 åren. I den här kursen om ChatGPT så kommer jag lära dig hur du själv kan dra nytta av de här kraftfulla verktygen för att få bättre svar som är mer distinkta utifrån de mål som du har. Se till att få ett försprång jämte alla andra. Se till att bli en expert på ChatGPT.